Helt samma, förvånad över att se mig. Nej men hej, jag hoppas att allting är bra med er. Det var ett tag som jag satt vid en kamera nu och spelade in en video. Men jag kände att jag är pigg. Klockan är 10:29. Så varför inte sätta sig och spela in en video när man ändå inte har någonting typ att göra och känner lite motivation till att spela in en video. För jag har inte känt motivation på ett ganska bra tag nu. Det är dels därför det inte har kommit någon video från mig. Men det är också för att jag bland annat känner att YouTube har blivit typ en plattform där man mestadels nu gör hatvideor om andra personer som håller på med YouTube. Exempelvis Jocke och Jonna, fast mest om Jocke tycker jag. Och sen så är det även väldigt mycket hatkommentarer på YouTube. Och jag känner att jag vill inte vara en del av en plattform där det är hatkommentarer och hatvideor om folk. För jag tycker inte att det är snällt. Alltså man ska liksom respektera andra personer och liksom vara snäll. Men det är liksom bara hat. Så det är dels därför också som jag inte har gjort några videor. Men i den här videon så tänkte jag först visa upp mina presenter som jag har fått av farmor som jag fyllde år. Jag fyllde år den 3 augusti, då fyllde jag 20. Jag hade tänkt göra en vlogg då, för jag var hos stiftelsen i Öregrund. Med bland annat Moa, Laila och några fler. Men jag kände att jag kände inte för att vlogga helt enkelt. Så att det skippade jag. Men jag tror inte att det inte blir någon intressant vlogg heller på den delen. Men jag tänkte visa upp mina presenter som jag fick. Sen tänkte jag berätta lite vad som händer framöver och att jag inte kommer vara så jätteaktiv på YouTube framöver tyvärr. Men det tar vi efter presentöppningen. Så vill ni inte se presentöppningen så spola några minuter så tills ni kommer till pratet helt enkelt. Då börjar vi med det här då. Det här är ett ljus. Och så här ser ut, så här ser själva förpackningen ut. Och så här ser det ut inuti. Och så ska jag försöka få öppna den också. Yes. Så ser den ut så här. Jag tycker den är svinfin också. Sen har de här två ljusen, de är likadana typ. Alltså de är så här likadana så här. Men det är inte likadana lukter. Och för det här, varför det inte är ljus i det är för att jag har redan tänt ljuset. Sen har vi den här. Oj, nu är det fel håll. En liten necessär som ska likna en pussman. Och vad finns i denna då? Jo, bland annat ett armband som ser ut, ska försöka få fokus här som jag aldrig får. Så där ser armbandet ut. Jag tycker det är jättefint. Sen har vi även det här. Det är då ett... Oj, nu droppar ner. Bra, Emily. Det är då ett block. Som, och sen är det en penna som... Alltså en penna till som... Varför förklarar jag? Ni ser ju själva att det liksom sitter ihop med blocket. Och inuti så ser blocket ut så här. Kan ju vara till användning någon gång, man vet aldrig. Och sist men inte minst så har vi denna. Ja, vad är detta då? Jo, det är då. Följer man upp den här så kan man se att det är en spegel som man kan kolla själv i. Så är ni med kameran, hej. Och sen vinklar man upp den här, eller man ska förklara det, så blir det till en borste. Så kan man borsta sitt hår med den samtidigt som man kan kolla sig i spegeln. Jättepraktiskt. Sen fick jag även pengar, men hur mycket det var behåller jag för mig själv. För att väldigt många jämför när, när man säger liksom vad man har fått, att man har fått skriva så mycket pengar. Då jämför folk med andra och det blir bara knas. Men jag tänkte i alla fall att jag visar upp grejerna. Men jag fick lite pengar och de var till nöjda där. Så det var mina presenter från farmor och Eivor. Eivor är då min farmors mamma som är som en mormor för mig. Nu till det som händer framöver och lite annat. Som sagt, jag har inte gjort videor på bra länge, förutom konsertvideor.
Och imorgon, det, idag är det den 14 augusti som sagt. Jag har inte ens sagt vilket datum. Oj. I alla fall idag är den 14 augusti och imorgon är den 15 augusti. Och imorgon åker jag ner till Stockholm för att gå på Rockbjörnen med en av mina bästa vänner ungefär. Och jag tänkte typ minivlogga på Rockbjörnen och i den vloggen berätta lite varför jag kommer försvinna. För det är inte bara det där motivationen och hatidor och hatkommentarer, det är lite annat också. Men det pallar jag inte att ta nu och jag, den allra största delen till varför jag inte kommer göra så mycket video framöver, den kan jag inte berätta på YouTube tyvärr. Eller kan jag, men jag vill inte. För att det är respektlöst tycker jag. För det är en privat grej. Men i alla fall, jag kommer göra som en minivlogg på Rockbjörnen och berätta lite mer i den vloggen. Och sen en annan anledning varför jag inte kommer göra så mycket video framöver eller vloggar är för att 24 augusti så börjar skolan igen. Jag börjar andra år på gymnasiet. Jag kommer få ner mig väldigt mycket plugg. För att många säger att tvåan är jobbigast i, på gymnasiet. Beroende på vilken linje man går då. Jag går en handelslinje och det är mer liksom... Ja men man ska liksom göra mer uppgifter än praktiska saker där. Nu är det också en del praktiskt vi får göra tvåan men... Ja, jag ska inte säga någon, för jag vet inte så mycket vad vi kommer göra tvåan. Jag vet bara ämnena. Så det kommer inte komma upp så mycket videor där heller. Det är väl typ det, tror jag. Jag ska inte bara vara i Stockholm imorgon, utan jag kommer även vara i Stockholm den 16 augusti. För då ska jag se The Foe, eller Foe and O, som de heter. På slash i Solvalla. Men jag tror inte att jag kommer vlogga. Jag kommer väl förmodligen spela in när de sjunger, men jag kommer inte göra någon vlogg därifrån. Det var väl det. Alltså, jag har inte tänkt mig att säga i den här videon, tror jag. Men att man var väldigt oplanerad. Jag såg ganska mycket de här senaste dagarna och nätterna. Så att jag känner mig inte skit trött just nu. Så att jag tänkte, varför inte spela in en video? Jag kände lite motivation och liksom. Ja. Men nu sitter jag bara och babblar på om ingenting. Och sen vill jag bara säga styrkekramar till både Tova, Jonna och Jocke. Alltså, ja. Styrkekramar. För er som vet vad som har hänt. Jag vill inte gå in på det där för mycket, men styrkekramar till alla tre. Men det var väl allt för den här videon, I guess. Jag har ingenting mer att säga, tror jag. Ni får det så jättebra och ha en jättebra dag. Så ses vi imorgon, eller nej, min vlogg från Rockbjörnen kommer ju komma på typ torsdag kväll, tror jag. Men i alla fall, vi ses mer i den vloggen. Ha så bra tills dess. Hejdå!